Ja, dagens ämne är ju släktträd, skrivet här på svarta tavlan som vi hade tidigare. Och det är ju så här att släktträdsfunktionen hos Arkiv Digital har funnits i nästan 4 år nu. Och den ingår då utan extra kostnad i abonnemang hos Arkiv Digital. Så att det är ju valfritt om man vill använda den, men den finns alltid tillgänglig om man vill använda den. Och under det senaste året så har vi gjort en hel del utvecklingsarbete med själva släktträdsfunktionen. Men vilka fördelar är det med att bygga släktträd hos Arkiv Digital? Ja, en stor och den största är ju nästan att man har allting samlat på samma ställe. För väldigt många använder ju Arkiv Digital när man utför sin släktforskning i Sverige. Släktträdet är ju även tillgängligt överallt i och med att det lagras då i molnet. Allting du bygger i ditt släktträd sparas på server hos Arkiv Digital. Vi har byggt släktträdet så att det är lätt att koppla källor från originalbilder och registerposter till släktträdet. Man kan söka direkt i alla våra register från uppgifter som man har lagt in i släktträdet. Och sedan kan man också lägga till uppgifter som man hittar vid registersökning i sitt släktträd. Och vår strävan är hela tiden att det ska vara lättanvänt och så intuitivt som möjligt. Som abonnent och när man använder släktträdsfunktionen hos Arkiv Digital så kan man ha upp till 10 separata släktträd. Och separata, men det menas att de är alltså inte kopplade till varandra. Vidare så är släktträden privata, de är alltså inte sökbara på internet. För den som bygger släktträd hos oss och vill dela med sig till andra så kan man skicka en inbjudan och den skickas via e-post. Och den som får en inbjudan kan titta på släktträdet i det vi kallar för visningsläge. Och det är att man, då kan man alltså bara titta, man kan inte göra ändringar i själva släktträdet. Om den som bygger släktträd hos oss en period inte har abonnemang så finns släktträdet naturligtvis kvar. Man har tillgång till det i det här visningsläget som jag precis beskrev. Och man kan även ladda ner det som heter en gedcom-fil och säkerhetsspara släktträdet. Och är det så att man vill ta bort sitt släktträd så kan man även göra det utan abonnemang. Men nu ska vi komma igång med släktträdsbyggandet. Då har vi ju uppe till vänster finns ju de här 5 blå fälten, knapparna som är centrala i hela Arkiv Digital-programmet. Och en av de här 5, det är ju den för släktträd. Det här är ju då startvy när man har öppnat Arkiv Digital-programmet. Så att man klickar antingen här på den här blåa knappen, släktträd här uppe. Eller så kan man klicka på den här lilla blå kvadraten här nere. Och väljer man att göra det så håller man ner musmarkören. Och så kan man dra snett uppåt och precis hur stort man vill ha själva släktträdsvyn. Och här är då startläget när man vill börja bygga släktträd. Ni ser här i mitten är en pil där det står Guide släktträdet och klickar man där så får man upp en uppdaterad manual då med alla instruktioner för släktträdet. Det är då en PDF-fil som öppnas och den här den är även tillgänglig via en hjälpmeny som man ju har alltid tillgänglig i själva Arkiv Digital-programmet. Och den här hjälpmenyn den finns uppe till höger bredvid namnet på den som är inloggad. Och här har vi idag 50 olika avsnitt som beskriver olika funktioner och hur man kommer igång och gör när man använder Arkiv Digitals släktträdsfunktion. Tillbaka till startläget. Då har vi på vänster sida här det som kallas för importera släktträd. Det är då om man har ett släktträd i en sån här gedcom-fil som är byggd i ett annat släktträdsprogram. Och det här gedcom det är alltså en förkortning då av engelskans som är så svårt att uttala, genealogical data communications. Så jag håller mig till gedcom-fil. Så gör man det, då klickar man på vänster sida importera släktträd.
Och vill man börja bygga helt från början, då klickar man på lägg till huvudperson för att då börja bygga det vi kallar för manuellt. Och här ska jag då visa hur man börjar bygga manuellt. Och här ska jag bygga ett släktträd för en som heter Agnes Wilhelmina Rylander. Och då ska jag börja med att fylla i uppgifter som jag vet redan nu om henne. Ibland så börjar man bygga på sig själv eller kanske ett barn om man har det. Men i det här fallet ska jag börja bygga på en person som inte lever längre. Jag börjar med att klicka på rutan där det står lägg till huvudperson. Och alltid när jag klickar på en tom ruta i släktträdet så öppnas det som heter ett tomt personkort. Det är på det som visas här. Klickar jag på en ruta där det redan finns en person inlagd, ja då öppnas personkortet för den personen, men med uppgifterna som synliga då. Här börjar jag bygga. Här börjar jag skriva in uppgifterna. Jag skriver in båda hennes förnamn och sedan skriver jag hennes efternamn som ogift. Och kvinnor ska alltid skrivas då med de efternamn de föds med. För då är det lättare sen när man ska bygga bakåt och leta reda på dem. Jag fyller i uppgifter om när hon föddes och var familjen bodde när hon föddes. Sedan ska jag välja församlingen som heter Åsbo som ligger i Östergötlands län. Och då har ArkivDigital en inbyggd lista med församlingsnamn. Och när jag börjar skriva Åsbo, då börjar den att filtrera. Så att ni kan se här där det kommer fram så finns Åsbo, Östergötlands län här. Och då klickar jag på den raden så väljs den församlingen. Jag kompletterar sedan med uppgifter om när Agnes dog och var hon bodde då. Och sedan för att helt komma igång så måste jag ju skapa henne som person. Och då står det skapa person, står det längst ner. Och när jag klickar där, ja då har jag påbörjat släktträdet. Då visas den här vyn som heter familjevyn. Och det är den vyn man mest använder när man bygger släktträd hos ArkivDigital. Det kommer jag att upprepa flera gånger. Ni kan se här har vi personkortet då, med hennes namn, hennes födelsedata och var hon föddes. Och sedan här hamnar det två händelser då för födelse och död. Och den här övre delen av personkortet kommer jag att visa i ytterligare bilder framöver. Så nu har jag börjat bygga släktträdet och så vill jag fortsätta bygga. Och då kan jag antingen fortsätta bygga manuellt, alltså att jag kan lägga till exempel hennes partner och lägga in uppgifterna precis som jag gjorde med Agnes. Men jag kan även börja utnyttja de inbyggda funktioner vi har i släktträdet. Här på vänster sida så är överdelen då av personkortet för Agnes. Och här uppe finns det tre prickar. Och då kan man ju undra sig, vad gömmer sig där? Ja, om jag klickar på de prickarna, då får jag upp alternativ. Och då är det här som heter sök i register som är det jag är ute efter. Så att med de uppgifter jag har lagt in om Agnes i det här fallet så kan jag direkt skicka in de uppgifterna i våran registersökning. I det här fallet så vill jag börja med att lägga till hennes partner, den som sedan blev hennes man. Och hon var född 1900 och jag vet att hon gifte sig i slutet på 1920-talet. Så att jag vill börja söka i vårt största register som heter Befolkningen i Sverige. Som då är för husförhörslängder och församlingsböcker mellan 1800 och 1947. Så när jag klickar på den raden för det registret så skickar jag in uppgifter som jag har från personkortet in i våran registersökning. Och här har jag ringat in, ni kan se, jag har skrivit Agnes Wilhelmina Rylander. I det här fallet har jag med hennes efternamn. Och hennes födelsedatum hamnar här under det som heter avancerad sök. I det här fallet markerar jag även ungefärlig sökning eftersom förnamnet Wilhelmina kan ju stavas på de här två
sätten som är de vanligaste. Och genom att jag markerar ungefärlig sökning så får jag med båda varianterna. När jag gör den här sökningen så får jag totalt 18 poster som matchar den här sökningen. Och i det här fallet så är faktiskt alla de här träffarna är för, ska säga, min Agnes som jag söker efter. Här visas då en del utav träfflistan. Här ser man då de 12 översta träffarna. Om jag inte hade markerat det här med ungefärlig sökning, då hade jag bara fått 3 träffar. För att som ni kan se här så är då Vilhelmina stavat här med enkelt V i de flesta av de här registerposterna. Här visas träfflistan i det som vi kallar för listformat. Och sedan några veckor så har vi ett nytt visningsformat. Vi kallar det för tabellformat. Vi har samma sökparametrar här. Det som har tillkommit det är att tidsperioden för respektive volym då som registerposterna är hämtade från finns här och då ligger det i kronologisk ordning för de volymerna. Och sedan här längst ute till höger är även boendeplatsen med i den här förteckningen. Sen är det en smaksak i vilket format man vill visa den här listan och man växlar enkelt här genom. Här väljer man tabell och där väljer man lista då. Här har jag gått tillbaka till listformatet och här tar jag då den registerpost som är längst ner. För jag är ju ute efter den man som Agnes gifter sig med. Så när jag klickar på den raden så får jag upp registerposten här på höger sida. Och längst ner här ser vi då samma hushåll. Så kan jag då se John Ludvig Dahlström som jag vet är den man som hon gifter sig med. I det här fallet har jag valt att dölja barnen så att de visas inte. För att gå vidare, då klickar jag, har jag återigen här samma hushåll, då klickar jag på raden för hennes man. Så får jag upp den registerposten här på höger sida. Då ser jag hans födelsedatum och jag ser då den födelseplats som är inlagd, antecknad då från källan, från församlingsboken i fråga. I det här fallet är födelseplats inte normerad. Ovanför alla registerposter finns det ett antal knappar som vi kallar det för. Och då är den här knappen här uppe, lägg till släktträd, som jag har zoomat in här lite grann och visar. Då är det den som är intressant här. För när jag klickar på lägg till i släktträd, då kopieras uppgifterna från den här registerposten. Jag öppnar upp släktträdsvyn igen. Jag ska lägga till partner för henne. Och i och med att jag hade klickat på den där lägg till i släktträd så finns de här uppgifterna från registerposten med hans namn och hans födelsedatum. Sedan behöver jag komplettera med uppgifter här så att bland annat behöver jag lägga in församlingen och den här John han lever ju inte heller så att då kan jag komplettera med de uppgifterna här när han dog. Och sedan måste jag ju skapa även honom så att då klickar jag på skapa person där. Och då har jag nu fått in honom i släktträdet. Så här har jag ju börjat bygga nu. På den här bilden visas även det som vi kallar för hjälpmenyer. Det finns en på vänster sida och en på höger sida. Och i de här hjälpmenyerna så är det alltid den vy som man visar här på i släktträdet. Då är den alltid blåmarkerad, den vyn som är aktiv. Så det här heter ju familjevyn. Och då är det den som är blåmarkerad här och visas. Nu hade jag ju lagt till maken. Och så gör jag på motsvarande sätt 3 gånger till. Att jag väljer barnen i familjen, tar fram deras registerposter, lägg till i släktträd och så lägger jag till dem. Så att här har jag då lagt in de här 3 barnen kan ni se här under då. Här har jag bara skrivit deras första bokstaven i respektive namn här. Här har jag byggt vidare och så har jag lagt till. Vi har Agnes. Hon är det som kallas för fokusperson här för hennes föräldrar. Här har jag lagt till. Och så har jag ju då maken rakt under. Och så har jag ju
vad heter det, de tre barnen under här då. I det här fallet också så är det så att jag har börjat bygga manuellt och jag har börjat med Agnes. Då är det så att hon är släktträdets huvudperson. Och anor till huvudpersonen, de har röda droppar i sina rutor i släktträdet. Så ni kan se här för föräldrarna är det röda droppar. Och sedan här har jag gjort en markör som visar att för alla de här tre barnen så finns det gröna droppar. För de är ju då ättlingar till Agnes. Som jag har nämnt tidigare så är ju då familjevyn den vy som används för att lägga till eventuella syskon och makar. Det är även lätt att lägga till ytterligare partner och barn här också, om det är med en annan än den som man tidigare lagt in. Några användbara funktioner. Här på vänster sida är det återigen en del från personkortet. Om jag lägger till en stjärna efter ett namn så blir det namnet understruket och det är ju vanligt att man vill markera ett tilltalsnamn. Så att när jag lägger in stjärnan efter Agnes så visas Agnes understruket i släktträdet. Här är ju ett urklipp från släktträdet. Det finns även fem genvägar som kan visas då för vilken person som helst i släktträdet. Och den här första som ser ut som ett sikte brukar jag kalla det för. Då kan jag göra personen till det vi kallar för fokusperson. Och här kan jag göra snabbval om jag till exempel vill titta på släktträdet i det som heter antavlevy, solfjädervy eller ättlingvy. Och sedan finns det något som heter personöversikt som jag återkommer till om en stund. Så här har jag då igen ett klipp. Här har jag Agnes och båda hennes föräldrar. Och vill jag då göra någon av hennes föräldrar istället till fokusperson så att de hamnar här i mitten och som är deras förälder ovan, så kan jag klicka på den här symbolen för någon av dem. Och det har jag gjort här då för Agnes mamma, Johanna Sofia, allmänt kallad Fia. Så att då ser vi henne här och så har jag ju byggt vidare så att här har jag hennes föräldrar. Och så ser jag ju då August Herman här som hon var gift med. Och så är det än så länge bara ett barn inlagt. Jag nämnde innan, det är lätt att lägga till ytterligare partner. Eller om en person har ett utomäktenskapligt barn där man inte känner till den andra föräldern. Och i Fias exempel så var det så att hon hade några utomäktenskapliga barn innan hon gifte sig. Och här har jag då lagt till en utomäktenskaplig son som hette Karl David. Och här, så vitt jag vet, så känner man inte till vem pappan är. Det är i alla fall inte den mannen hon sedan gifte sig med, för det är en stor åldersskillnad. Så han var bara 7 år när det här första barnet föddes. Men det här är alltså en fråga som har varit ganska vanlig när vi introducerade släktträdet, att kunna lägga till utomäktenskapliga barn där då ena föräldern, vanligtvis pappan, inte är känd. Jag går över till händelser här. För när man bygger släktträd och när man gör sin forskning så vill man ju följa en person från vaggan till graven, brukar man säga. Och så lägger man in allting då som händer däremellan. Här på vänster sida kan ni ju se att jag har lagt in en massa händelser här för Agnes. Hur hon har bott på många olika ställen. Och hennes pappa, han var statardräng så att det var ju många flyttar för dem under hennes uppväxt. Här är det till och med så många händelser så att det blir en sån här scrolllist så att jag kan inte se alla händelser här på en gång. För att lägga till en händelse så klickar man längst ner så står det lägg till händelse. Och när jag klickar där då får jag upp den här listan som visas här på höger sida. Så är det här då de tillgängliga händelserna. Och i det här fallet så har jag lagt in både födelse och död och de är ju liksom gråmarkerade, de går ju inte att välja igen då. Så att det finns ett antal händelser att välja på. Om jag väljer att skapa en händelse, i det här fallet så blev det en bosatt händelse, så kommer det upp en sån här ruta.
Och då börjar jag fylla i uppgifter för den här händelsen. Så jag kan skriva i datum och bosatt. Det kan ju ibland vara från och till om en person har bott i 5 år till exempel på ett och samma ställe. Jag kanske vill skriva en beskrivning om händelsen i fråga. Jag kan lägga in plats och församling. Det finns möjlighet att lägga in notering och källhänvisningar. Och ett antal av händelserna som bosatt och vigsel till exempel, de går ju att skapa på fler personer samtidigt om man vill skapa en bosatt notis till exempel för flera personer i samma familj. Så behöver man inte göra samma sak flera gånger. Och sen alltid klicka på spara för att spara då de uppgifter man har lagt in. Här har jag då påbörjat en händelse för bosatt och då är det den första bosattnotisen här för henne där hon bodde när hon föddes. Och sen vill jag lägga in en källhänvisning till var jag har hittat den här uppgiften. Och då finns det en inbyggd funktion att det går lätt att importera en källhänvisning från en bild som man har öppen i släktträd eller i ArkivDigital-programmet. Eller så kan det vara att jag lägger till en befintlig källhänvisning till en befintlig källa eller att jag skapar en egen källa. Så först ska jag visa här hur man importerar en källa från bild. Här har jag minskat ner storleken på släktträdet lite grann kan ni se. För att här bakom syns det, vad heter det, del av då en församlingsbok. Och här är då anpassat bilden så att man ser här Agnes Vilhelmina som är den Agnes vi håller på att bygga med. Och då är det så att när den här bilden och den kyrkboken är aktiv, den som visas då bakom släktträdet, då kan jag importera den källan från bild. Så då klickar jag där, importera från bild. Det kommer upp en ny ruta. Och här får jag in källan direkt och vilken bok det här är Åsbo och första församlingsboken och årtalen den täcker. En textavskrift där jag även får med bild och sidnummer. Bildnumret är ju ArkivDigitals eget men sidnumret är ju från boken i sig. Det blir med automatik datum vid avskrift så den här var ju gjord igår. Och så får jag även med direkt vilken sida i den här källan det är. Och sedan finns det även det som heter AID-nummer som är ArkivDigitals eget unika ID för just den här sidan och det här uppslaget. Återigen, klicka på spara. Då ser ni, då har det hänt någonting här under källhänvisningar. Då står den här källan här och då är den dessutom en klickbar länk. Så att öppnar jag den här händelsen efteråt och tittar så kan jag lätt öppna den källan. Källhänvisningen som jag har för den här händelsen. Och så klickar jag på spara igen för att spara hela händelsen som jag ju har kompletterat med uppgifter. Om jag inte importerar källhänvisningen från en bild så ser det ut så här istället. Då står det bara lägg till här på källhänvisning. Jag får upp en till ruta. Jag kan här välja källhänvisning från en redan inlagd källa. Då kommer det upp en lista här. Eller så kan jag skapa en helt ny källa. Och då klickar jag här nere vid tvåan där det står skapa ny källa. Återigen, en ruta kommer upp. Här på vänster sida är den tom. Här skriver jag in en titel, kanske någon beskrivning och de uppgifter som kan vara aktuella för källan i fråga. Så här har jag till exempel skapat en källa för boken Släktforskning på riktigt som ArkivDigital har gett ut. Som då har titel, är ju Släktforskning på riktigt. Jag har en liten beskrivning om vad det här är för bok. En förkortning, det är ju inte alltid det är aktuellt, jag bara skrev bok där. Utgivare är ju ArkivDigital i det här fallet. Det är Håkan Skogsjö som har skrivit den här boken. Och i det här fallet så gör jag en hänvisning till vår hemsida för att den här boken kan man nå via vår hemsida, alltså om man vill beställa boken. Och sedan klickar jag på lägg till för att skapa källan. Och då finns den här sedan tillgänglig under källor.
Och då har jag valt den. Här har jag lekt lite grann med en textavskrift. Datum för avskriften. Jag kan lägga in precis en sida i den här källan. Och så klickar jag på spara. Och då ser hänvisningen ut så här. Och då står det släktforskning på riktigt. Nu kommer jag ju inte till boken i sig, men jag kommer till den källhänvisningen jag har skapat till den boken. Lite mer om händelser som vi har. Det är ju så här att det blir många händelser och man kanske vill ändra ordning på de här händelserna. Och det går att göra. Då ser ni här på vänster sida, uppe i ska säga, rubrikraden för händelser, så finns det som en dubbelpil. Och om jag klickar där så aktiverar jag en sorteringsfunktion. Då ser det ut så här istället. Och då är det att varje sån här rad för olika händelser kan jag flytta uppåt eller neråt i ett streck med hjälp av de här pilarna. Och gör jag en ändring så får jag spara genom att klicka på den här bocken här uppe. Återigen, man kan klicka här uppåt och neråt. Eller så kan man klickar på en händelse här så kan man dra den till rätt ställe. Ni ser att det har blivit dubbelt på den här bilden när jag har försökt dra här. Men återigen, flyttar jag de här så klicka på bocken, annars återställs det till den ordningen det var innan. Jag återkommer till de här hjälpmenyerna som jag nämnde lite kort förut. På vänster sida så är det här framåt och bakåt pilar om man vill flytta om man har ändrat fokuspersoner. Man hoppar och har sig i trädet när man kanske bygger och kompletterar med uppgifter. Här huvudperson, det är den person som släktträdet utgår ifrån. I det här exemplet när jag har byggt trädet från början hade vi Agnes som huvudperson. Så är det så att jag sitter och bygger vidare och har hamnat ganska långt bak, säger vi, på en person. Men sen vill jag gå tillbaka till Agnes och se hur ser trädet ut nu utifrån henne. Då kan jag alltid klicka på knappen för huvudperson så visas trädet utifrån henne. Man kan zooma ut och in själva släktträdsvyn. Många använder en datormus och då finns det ett scrollhjul så kan man göra det. En del vill använda datorns tangentbord och då finns det ju plus och minusknappar. Vi har en knapp för en mediavy som jag återkommer till. Och sen här nere finns det ett antal vyer där jag snabbt kan växla mellan dem om jag vill se släktträdet på ett annat sätt än det jag just nu har. På höger sida finns det knappar för sammanställning och kontroller. Här under sammanställning kan man gå in och se till exempel antal personer man har i sitt träd. Man kan skapa en okopplad person, det återkommer jag till. Och även det här med släktskapskalkylatorn. Och längst ner till höger är en knapp som man använder ganska ofta för det är inställningar som då har symbolen av ett kugghjul. Här är jag tillbaka i familjevyn över Agnes och högst uppe här till vänster finns det ett förstoringsglas och förstoringsglas är allmänt en sökfunktion. Så när jag klickar på förstoringsglaset då får jag upp en lista med alla personer som finns i det här släktträdet. Ni ser att det är tre streck här som jag har ringat in och klickar jag på dem då får jag upp alternativ för jag kan ju vill jag söka på annat än namn så jag kan söka på datum eller på plats eller församling. Och jag kan välja att sortera på förnamn eller efternamn. Och jag kan även med hjälp av den här pilen välja om jag vill ha stigande eller fallande ordning. Alltså om det är från ska jag säga, A till Ö eller Ö till A. Jag går tillbaka till det här med inställningar som man då alltså når längst ner till höger i släktträdsbyn. När jag klickar på den, då öppnas det en ruta för inställningar. Och under rubriken inställningar så har jag ringat in här. Här står alltid namnet på det trädet som jag har aktuellt. Här ser ni att det står mina släktträd, den är blåmarkerad.
Och det aktiva släktträdet är även förtydligat här då, genom att det är blåmarkerat. Så här, när den är blåmarkerad, så visas då mina släktträd. Alla släktträd har symboler här. Så här kan jag enkelt dela med mig av ett släktträd genom den delningssymbolen. Så kommer det upp rutor där jag kan klicka in då vem jag vill dela med mig av det till. En penna är för att redigera. Jag vill kanske byta namn på släktträdet. Och sen finns det här då ett kryss med en ring runt, och det är om man vill ta bort släktträdet. Och det kommer alltid upp en kontrollfråga om man verkligen vill ta bort släktträdet, naturligtvis, så att man inte råkar ta bort någonting av misstag. Om jag klickar här, där det står delas med mig, så blir den blåmarkerad. Då har jag i det här fallet fått inbjudan att titta på två olika släktträd. Här har jag fått en inbjudan till ett släktträd som heter Kjellmansgrenen. Och för att acceptera den inbjudan så klickar jag på den här bocken för att tacka ja. Och då kan jag sedan titta på det här släktträdet. Och då är det i visningsläge som jag nämnde tidigare. Slutligen finns det här det som heter nytt, och det är när jag vill skapa ett nytt släktträd. Och det går alltså att ha upp till 10 släktträd för varje användare. Om jag håller markören över så ser jag att i det här fallet så finns det 9 av maximalt 10 släktträd. När jag har maximalt antal träd så går det inte att klicka på den där knappen helt enkelt. Det visas en stoppsymbol helt enkelt. Men när jag vill skapa ett nytt släktträd så klickar jag på nytt, och då öppnas en ruta. Så kan jag namnge mitt släktträd, och vill jag öppna det direkt så klickar jag på skapa och öppna. Och vill jag skapa det för att bygga vidare senare så klickar jag bara på skapa. Och när jag då har valt att öppna och börja på ett nytt släktträd så kommer jag till startvyn här. Ett släktträd som inte namnges får med automatik namnet mitt släktträd. Och ni ser här också, här står det mitt släktträd och så är det en liten blå pil här. Då är det faktiskt en liten snabbväg att enkelt växla mellan olika släktträd. Behöver man inte gå via inställningar. Men tillbaka till inställningar så ser ni här på höger sida, har jag ringa in, att det finns ju fler funktioner åtkomliga här från det här med inställningar. Bland annat finns det här något som heter mörkt tema. Mina skärmklipp här är då när det är ljust tema, men en del väljer att arbeta i ett mörkt tema och tycker det är mer vilsamt för ögonen. Sen när jag har byggt mitt träd, jag vill, även om det finns sparat då på vår server, men jag kanske vill exportera det och säkerhetskopiera. Jag kanske ska läsa in släktträdet på ett annat ställe. Då kan jag då skapa en sån där gedcom-fil med det där krångliga namnet som jag aldrig lyckas uttala. Som sagt var, klicka på inställningar. Och så väljer man att klicka här på gedcom-export. Och när man skapar en sån gedcom-fil så skapas den och sparas med automatik på Arkiv Digital Server. Och där finns den sparad i ett år. Men man kan även då ladda ner den skapade gedcom-filen och spara den lokalt och på din egen enhet då, vilket ju vanligtvis är en dator. Så när jag klickar på gedcom-export så kommer det upp en ruta. Det står ju högst upp här vilket namn eller vilket träd jag har aktivt. Och för att starta exporten så klickar jag här på den blå knappen exportera. Och här är det påbörjat. Ni kan se att det står en pågående export. Och så är det lite information. Och det går alltså inte att påbörja en ny export innan den här är, vad heter det, färdig. När exporten är klar, då hamnar den här under tidigare exporter. Jag ser ju namnet på trädet, datum och tid när den här exporten var klar och i klartext också klar.
Och sedan finns det en sån här symbol för nedladdning. Så klickar jag där, då laddar jag ner själva gedcon-filen till min, ja, dator har jag skrivit där. Det kan ju vara en annan enhet. Och den här nedladdade filen då, den hamnar då i det som heter hämtade filer, eller så heter det ju downloads om man har program eller datorn på engelska. Så att då går jag vidare och så kanske man vill importera ett släktträd. Och då är jag startläge, jag måste ju ha skapat ett nytt träd, för vi har inte att man kan importera ett träd i ett befintligt träd, utan man kan bara importera en gedcon-fil i ett helt tomt träd. Så när jag klickar där på importera släktträd, det kommer upp lite rutor. Den första, då är det lite information om att man kan importera en gedcon-fil. Det står då vilken sån här gedcon-version och vad vi stöder. Och sen är det även ett tak på 50 000 personer för att vi ska kunna importera släktträdet hos oss. Så när jag klickar på välj en fil, då öppnas en ny ruta och då är det ju att den vill hämta en fil som jag har då på min dator i det här fallet. Så här klickar jag på hämtade filer, för där har jag valt att spara mina gedcon-filer. Och då vill jag här importera ett släktträd som heter CL. Så jag markerar den och klickar på öppna. Och då kommer det upp information här, det var till och med nummer 14 här. Lite grann vad det är för format. Men här gör den även en snabbsökning och att jag kan välja vem jag vill ha som huvudperson när släktträdet sedan visas. Och här vill jag ha en Karin Kjellman som huvudperson. Det finns en sökfunktion som vanligt, så jag börjar skriva in Karin Kje. Då får jag upp henne här. Jag klickar på den raden, den blir blåmarkerad och sedan så klickar jag på importera. Och beroende på hur stor den här gedcon-filen är, alltså hur många personer som finns där, så tar det här olika lång tid. Men det kommer alltid ett e-postmeddelande också som skickas med automatik när importen är färdig. Och sedan uppdateras även själva släktträdsvyn när släktträdet finns att visa. Och då ser det ut så här. Så här är det importerat ett släktträd med 5029 personer, så det här tog ett par minuter ändå. Och är det mer information här också om familjer och händelser, källor och noteringar. Och sedan för att stänga den här rutan så klickar jag sen bara på OK. Och i vanlig ordning så är det familjevyn som är den vy som är aktiv då när man börjar här. Här har jag istället ändrat vy så att det är det som heter antavlevy. Och då utgår det då från Karin Kjellman här och så bygger det bakåt då ett antal generationer. Och sedan kan jag ju jobba vidare med det här trädet om jag vill eller vad det nu är jag ska göra. Här har jag gått tillbaka till släktträdet med Agnes och har ju byggt vidare. Det finns då de här olika vyerna, så att här uppe till vänster, det som kallas för antavlevy, som är samma som den vyn jag visade nyss på det importerade trädet. Familjevyn har vi tittat på flera gånger. Den här solfjädervyn utgår då från den som är fokusperson och i de här fyra bilderna här så har jag Agnes som fokusperson i alla. Solfjädervyn, den visar ju väldigt överskådligt hur långt jag har kommit på de här olika grenarna och ger lite indikation var jag behöver jobba vidare till exempel. Jag kan även visa det som heter då en ättlingvy och här utgår jag då ifrån Agnes och så syns inte Johns namn där under. Men då kan jag se upp till fyra generationer framåt i tiden då. Så att här är det ju barn till Agnes och John, barnbarn, barnbarnsbarn och barnbarns barnbarn kan jag visa. Sen kan jag även då växla och ta andra personer här som fokuspersoner naturligtvis. Det kan jag göra i alla vyerna. Jag ska gå vidare och prata lite om
fler och nya funktioner som vi har i släktträdet. Här har jag återgått till Agnes. Här har jag en närbild på henne och de här symbolerna. Och den här symbolen som är en figur med streck, den syns dels i släktträdet och dels i personkortet. Och klickar jag på den, då öppnas det som vi kallar för en personöversikt som då är en ny vy. Och här har jag zoomat ut ganska mycket, men här visas då personöversikten för Agnes med alla uppgifter då som finns inlagda än så länge om henne. Och här kan jag ju se då födelse- och dödsdata om henne. Jag kan se hennes föräldrar, jag kan se hennes partner, jag kan se barn, syskon, jag kan se alla händelser. Det är ju samma som visas i personkortet. Om jag har noteringar inlagda om henne. Och sedan kan jag ändå se det som heter ett mediegalleri för Agnes i fråga här. Här har jag överdelen av den här personöversikten och lite mer inzoomad. Och för alla personer så finns det små blåa pilar här som man kan klicka på. Så i det här fallet på hennes föräldrar till exempel så visas bara namn och så födelseår och dödsår. Men klickar jag på de här pilarna och fäller ut, som vi kallar det för, så får jag upp mer komplett information om föräldrarna i det här fallet. Så då ser jag kompletta födelsedatum och dödsdatum och var de bodde när de föddes och dog. Media är nytt på så sätt att det går att lägga in fler bilder än bara profilbilder. För att lägga in profilbilder, det har man kunnat göra nästan från början när vi införde släktträdet. Och nu går det som sagt bara att lägga in fler bilder. Och det vi har börjat med, det är då alltså ja, bilder, fotografier. Och då ska det vara i format det som heter JPEG, PNG eller GIF. Och en bild, alltså, eller en fil som vill laddas upp, den får vara max 5 megabyte. Och totalt kan vi lagra 5 gigabyte. Och vi kommer att tillföra så att fler filtyper kan läggas till i mediegalleriet. Till exempel har man kanske något textdokument, ett Word-dokument eller någon PDF-fil eller någonting som man vill lägga till. Men det tillkommer, men vi vet inte idag när det blir klart. Och hur når man då den här median? Ja, då har vi ju en ny knapp i vänster hjälpmeny som jag nämnde innan. Det som är också med media, det är att det är gemensamt för alla släktträd som en användare har. Så har jag flera olika släktträd så kommer jag åt hela mediegalleriet oavsett vilket släktträd jag jobbar i. Och det står ju här högst upp, så står det ju uttryckligen det, mediegalleri alla släktträd. Vill jag lägga till fler bilder, då klickar jag här på ladda upp fil. Och här kan ni även se hur mycket som används. I det här fallet så är det ju inte alls mycket utan jag har ju det största. Men om jag sen lägger till en massa filer här så fylls den här stapeln på. Så får man en indikation på hur mycket av det tillgängliga utrymmet som man använder. De här läggs upp i kronologisk ordning efter när de är tillagda. Och den senast tillagda är den som pekar här som har en blå ram runt sig. Och vill jag då titta mer på en bild i sig, då klickar jag på den. Så får jag upp här och då är det en bild som när jag laddade upp den, jag kallade den för Agnes och John för det är de som är på bilden. Här den här pilen pekar på en symbol här med som en liten person med ett plus. Det är att jag kan koppla den här bilden till personer i mitt släktträd. I det här fallet så har jag kopplat då Agnes och John och då framgår det ju här. När jag lägger upp bilden kan jag även lägga in vem som är ägare av original. Jag kanske vill ha en beskrivning av bilden i fråga. Och i och med att jag har kopplat den här bilden till både Agnes och John så kan jag se den här bilden
i personöversikten. För här har jag överdelen av personöversikten för Agnes och för John. Och då ser ni att samma bild finns inlagd för de båda här då. Nu ska jag gå vidare till det som heter anförluster i släktträdet. Det är ju inte helt ovanligt att man har det. Nu ska jag dricka lite också. Och en anförlust, det innebär ju att det är en person eller personer att de finns på flera ställen i ett släktträd. Så att det kan de ju göra, men det som är viktigt är att man bara lägger in dem eller alltså matar in dem en gång i släktträdet. Här har vi ett scenario som inte är helt ovanligt, var vanligare förr i tiden. Här har vi Valdemar och Johanna som hade flera barn, men bland annat då Alma och Hildegard, döttrarna. Och Almas barnbarn hette Ulf och Hildegards barnbarn hette Daisy, säger vi här. Och då är det så här att Ulf och Daisy, de gifter sig och bildar familj. Och då är det ju så här att Valdemar och Johanna är ju då ett gemensamt anpar. Och då är det viktigt att vi ska bara ha in dem, ska bara lägga in dem, mata in dem en gång i trädet. Här har jag, visar jag antablevyn, utgår då ifrån ena dottern här till Ulf och Daisy. Och då har jag byggt här, så har jag kommit upp då till Hildegard. Och så är det föräldrarna Valdemar och Johanna. Och då inser ju jag att de här, de är ju föräldrar även till Alma här uppe. Så att Valdemar och Johanna som finns här, de vill jag även ha in här uppe utan att jag ska mata in dem igen. Det jag då gör, det är att jag ska gå till familjevyn. Och så ska man ha en av de här föräldrarna som fokusperson. I det här fallet så har jag valt Valdemar. Så kan ni se Johanna rakt under. Och så finns ju Hildegard redan inlagd som barn. Då ska jag lägga till Alma som barn här också. Och Alma, hon finns ju redan inlagd i släktträdet. När jag klickar här i en tom ruta får jag upp ett tomt personkort som visas här bakom den här textrutan. Jag går till de här tre prickarna och ser vad som finns där. Ett tomt personkort, då finns det möjlighet att lägga till en befintlig person. Och jag vet ju om att Alma redan finns i trädet. Så att då väljer jag det. Då får jag upp en ruta, lägg till befintlig person och så är det en lång lista här. En sökfunktion högst upp, sånt gillas, då använder jag den. Så att då skriver jag helt enkelt Alma. Och då hittar jag ju rätt Alma. Det är Alma Eriksson i det här fallet. Och jag har lagt in då att hon var född 1869. Så då klickar jag på henne och så väljer jag. Och det som händer då, det är att jag får upp samma familjevy. Och här har då Alma kommit in som barn till de här och som syster då till Hildegard. Eftersom Alma är äldre än Hildegard så hamnar hon ovanför henne, för är årtal inlagda på personerna födelsår så läggs de i kronologisk ordning. Så här har jag fått in Valdemar och Johanna som föräldrar till båda två. Och går jag då tillbaka till antavlevyn så ser ni att jag har fått in Valdemar och Johanna här. De som redan fanns här nere. Men de finns bara inlagda en gång så att de alltså inte är dubbletter. Något som lite grann hänger ihop här, det kan ju vara när man sitter och lägger in uppgifter och lägger in en person så att oj, jag råkar lägga in den här på fel ställe i släktträdet. Så då finns det en funktion att istället för att ta bort personen och göra om alltihopa så kan man öppna personkortet, klicka på de här tre prickarna. Så finns det valet koppla bort person från vald position. Så när jag klickar där, då hamnar personen kopplas loss från det stället där den finns i släktträdet. Den försvinner inte, men den finns kvar. Och sedan går jag till rätt ställe i släktträdet och klickar i en tom ruta. Och så väljer jag att koppla in den på motsvarande sätt som jag kopplade in den här Alma tidigare då. Så att
koppla loss och koppla in är någonting som jag tror de flesta råkar ut för att de får göra någon gång om man har lite bråttom. Det här med adoptiv och fosterföräldrar, det är ju sånt som många har i sitt släktträd. Och där är det så här att på vår YouTube-kanal så finns det ett klipp som förklarar hur det här fungerar och hur man lägger in det i släktträdet. Funktionen är densamma som tidigare, men i klippet så är det då våran gamla layout. Men som sagt var, ni kan titta på det klippet om ni har funderingar på hur ni lägger in adoptiv eller fosterföräldrar. Och det här finns även beskrivet i avsnitt 40 i våra instruktioner för släktträdet. En annan ny funktion är det vi kallar för en släktskapskalkylator. Den ikonen finns i höger hjälpmeny som pilen visar. Då är det högst upp så finns det rutor där man väljer person 1 och person 2 som man ska se om man kan beräkna ett släktskap till. Och här på den här bilden så har jag då gjort ett urklipp av det översta här där det är tomt då. Så att jag ska välja en person som person 1 och en person som person 2. Så här börjar jag söka här under tvåan. I vanlig ordning så börjar den filtrera och söka efter det när jag, som jag skriver. Så att jag börjar skriva här Carl Axel Fi. Och då får jag upp, nu är det här förkortat i just det här läget för allting ryms inte på en rad. Men när jag klickar där så kommer det sen ut i klartext här. Så Carl Axel Filemon Hanell vill jag ha som person 1. Och sen gör jag motsvarande och söker efter en person i rutan för person 2. Och här under trean så har jag då valt en som heter Ida Carolina Berggren. Och nu vill jag se hur de här är släkt med varandra. Så då klickar jag på beräkna släktskap. Då får jag upp det här. Jag har gjort ett urklipp här. Ni ser de här personerna jag valde. Då är de längst ner här. Så Carl Axel Filemon är längst ner på ena benet om man så säger. Och Ida Carolina på det andra. Och de här de har ett släktskap som är kusin. Och inom parentes så står det en förkortning som är då för engelskans first cousin 1C. För ni ser här att deras gemensamma anpar är då de här Johan Erik Hanell och Märta Efrosyne Rundqvist. Och så är de här då barnbarn till dem genom varsitt barn till dem. Då. Om jag ändrar och har kvar den här Carl Axel Filemon som ena personen. Men sen väljer jag Karin Kjellman för nu var ju den personen jag valde som huvudperson när jag hade importerat ett träd. Så kan ni se här att här är det lite snett i generationerna. Då kan man se att Carl Axel Filemon Hanell är då kusin till i det här fallet Karins morfar. Vi kan bara ange det som far eller morförälder än så länge. Det anges på det sättet. Och sen inom parentes, den engelska förkortningen 1C2R som står för first cousin twice removed, alltså förskjutet två generationer, det är det R-et står för. Om jag byter plats på de här så att Carl Axel Filemon står till vänster istället så kan jag se att Karin Kjellman är kusins barnbarn till den här Carl Axel Filemon. Så ni ser, de är kusiner på den nivån och så är det barnbarn där då. Och den engelska förkortningen är detsamma i det här fallet. Det heter samma på engelska men i det här fallet inte på svenska. Och det jag glömde nämna, men det här med släktskap så är det ju inte helt ovanligt att man har flera släktskap beroende på kanske vilket område i landet man kommer ifrån. Men den här funktionen den kan än så länge bara beräkna det närmaste släktskapet. Så att det är bara ett släktskap som kan anges. En annan funktion som jag berörde lite förut som också finns då i höger hjälpmeny. Det är då det som heter skapa person.
Det är då att man kan skapa en person som blir helt, inte är kopplad till någon annan i släktträdet. Så att när jag klickar där, det är som att jag klickar på en tom ruta i släktträdet. Jag får upp ett tomt personkort. Här har jag lagt in, jag har bara kallat den här personen för enkelhetens skull, ny okopplad person. Och så öppnas ju den här familjevyn och så ser jag den här personen här. Om jag sen har den här namngiven på ett riktigt sätt då, och jag kanske hittar ett släktskap så kan jag koppla in den här personen. Eller det här kan vara något, en funktion man använder till exempel vid adoptiv barn och adoptivföräldrar. Det kan ni då se i den här instruktionsfilmen som jag nämnde tidigare. Och det här, det är det jag tänkte prata om när det gäller vårat släktträd. Vill göra lite reklam som varje gång för våran blogg som man lätt hittar via våran hemsida. Här har vi ju nyheter och uppdateringar. Vi informerar om material som vi lägger till, om olika funktioner vi har med mera. Vi finns ju även på sociala medier, på Facebook, Instagram. Här står det Twitter, det heter ju X numera, och LinkedIn. Jag har nämnt YouTube. Vi har då en egen YouTube-kanal och den här och våra tidigare föreläsningar läggs ut på ArkivDigitals YouTube-kanal. Och vi har även då ett antal instruktionsfilmer, både för programmet i sig och för släktträdet. Och sedan har vi då vår kundtjänst och har ni då frågor om ArkivDigital, om programmet, om abonnemang och sådana saker, så kontakta gärna oss, antingen via e-post eller via telefon. Och våra telefontider kan man hitta via kundtjänsts hemsida, på vår hemsida. Här är en liten sammanställning över YouTube, som jag nämnde, instruktionsfilmer om programmet i sig, släktträdet, om register. En sammanställning då av våra föreläsningar. Det här är, om vi har räknat rätt, nummer 30 av våra onsdagsföreläsningar. Vi har även haft en kvällsföreläsning. Vi har även ett antal kortare föreläsningar från när det var mer digitala arrangemang under pandemin. Och för våra engelskspråkiga användare så finns det även ett antal föreläsningar på engelska som våran representant i Nordamerika, Kathy Mead, har spelat in. Och då är det bland annat från något som heter RootsTech, som det är världens största släktforskarmässa som arrangeras i Salt Lake City varje år. Så är det här lite hur släktträdet växer. Så Tack. slutar jag dela här nu. Tack så jättemycket Cissi för den här fantastiska genomgången av alla funktioner i vårt släktträd. Vi har fått in en del frågor här under tiden som du har pratat. Och jag tänkte börja från början här då, ta dem i tur och ordning. Och som vi sa i början här så är det ju frågor som handlar om släktträdet som vi kommer att ta upp i första hand, och jag tror att de allra flesta som har kommit in här handlar just om din föreläsning idag. Den första frågan här, det är en som skriver att han har fört över släktträd via Gedcom från min släkt till ArkivDigital, men på kartbilden i ArkivDigital syns endast ett fåtal markeringar. Kartbyn där, jag visade inte den så mycket. Det är ju lite begränsning i. Det skulle ju lätt gå att ta med en halvtimme till tror jag, vad gäller släktträdet. Ja, men dels så är det att vi har ju delat upp det här med plats och församling. Och om man väljer, alltså i vårt släktträd och väljer församling enligt den här inbyggda listan och sparar, så blir det en kartmarkör. Så där, det kan dels vara att det inte har kommit med då, koordinater helt enkelt vid importen. Och sen är det så att vi har en känd bugg som det jobbas med just nu med vad gäller kartmarkörerna. Så att jag kan i dagsläget inte exakt säga om det beror på den här buggen som vi känner till,
eller om det är på grund av att uppgifterna inte har följt med. För det är alltså koordinater då för den plats eller församling då som är inlagd. Så jag hoppas att det var svar där för dig. Om vi fortsätter på det här med export och import av GEDCOM, så gick du igenom det här under föreläsningen, men Kjell här skriver att han använde DCN och kan undra om det finns någon export eller import med ArkivDigital. Alltså, oavsett vilken släktträdstjänst man använder, nu är det så olika hur mycket ni vet, men det finns ju dels program som man kan ladda ner, alltså man kan köpa och man laddar ner och installera lokalt på sin dator. Sen finns det ju ett antal tjänster där man bygger på nätet. Men oavsett vilken tjänst man använder så finns det alltid en funktion att göra en sån export och skapa en GEDCOM-fil. Och alla program har även möjlighet att importera ett släktträd. Så att om vi säger att jag har byggt ett släktträd i Ancestry så kan jag skapa en GEDCOM-fil där och importera den till oss. Sen är det så här att GEDCOM är ingen, ska säga, helt enhetlig eller superbra standard, för att den får inte med riktigt alla funktioner. Alla släktträdsprogram och sånt har även vissa egen definierade, man kallar för taggar. Bland annat har ArkivDigital, eftersom vår tjänst är ju ändå modern, så att vi har ju något som heter SAMBO. Det blir då Domestic Relationship, och det finns ju inte i alla släktträdsprogram, så att då kan det bli, ja, som en avvikelse om man läser in den i ett annat program då. Men om du har byggt i DCN, tillbaka till din fråga, så kan du skapa en export där och du kan sedan importera in det i ett släktträd hos ArkivDigital. Det som alltid är viktigt, oavsett vilken släktträdstjänst man använder, om man testar, det är att man ska alltid ha koll var man har sitt originalträd. Ursäkta, Anders, det går inte på påtala det för många gånger, utan man kan bara jobba i ett, eller man ska bara jobba i ett träd åt gången. För det går inte att sammanfoga via GEDCOM-filer mellan olika släktträdsprogram. Så ett huvudprogram att använda hela tiden. Det har kommit en del frågor. Jag hoppar in så att de ska få svar på det också. Vad man kan säga detta i efterhand, och hela föredraget och frågestunden spelas ju in. Och om ett par dagar så finns den på vår ArkivDigitals YouTube-kanal. Precis. Ja, om man fortsätter med GEDCOM-temat då, så har vi en här som skriver: har överfört släktträd från MyHeritage till ArkivDigital med hjälp av GEDCOM. Ser inte att jag fått med några bilder. Ska de vara med eller inte? Bilder följer aldrig med. Det gör det inte mellan några släktträdsprogramfunktioner. Det som sparas, det är hänvisning till var bilderna finns, så att det sen finns kvar om man sen gör en export igen. Vill du komplettera något där, Niklas? Ja, precis som du säger. Bilder stöds inte GEDCOM-standarden. Vill man ha med bilderna så får man spara ner dem. Till exempel från Ancestry eller något annat släktforskarprogram, och sen ladda upp dem till ArkivDigital. En fråga här om vad som händer med släktträdet vid dödsfall. Ja, det är ju alltså, det gäller ju, ska säga, allmänt. Jag tolkar det som att en användare avlider, så är det ju så att vi på kundtjänst blir ju kontaktade ibland av någon efterlevande, och då är det ju upp till de efterlevande om de vill att släktträdet ska finnas kvar eller ej. Om vi inte får kännedom om någonting, vi har ju ingen automatisk, ska säga, information till oss om att kunder avlider eller så. Men vill man, om vi säger att en person avlider och något barn kontaktar oss, och så vill de att, ja, men min pappa till exempel hade abonnemang hos er, eller det är ett släktträd, att då vill de att
vi ska ta bort det, då kontaktar vi våran IT så ser de till att göra det och så här. Men sen kan ju även ett barn eller en efterlevande maka eller någonting kan ju ta över ett abonnemang och sådana saker. Men är det de frågorna, kontakta oss på kundtjänst så är det alltid lättast där. Ja, och jag släpper in den här som var frågeställare. Okej. Okay. Så jag släpper in honom får vi se. Nu borde du kunna slå igång ljudet där, Jan. Så. Fast nu hörs du inte. Har du på ljudet på mikrofonen? Vi hör dig inte. Annars får du skriva en komplettering, Jan, här i chatten så kollar vi på det. Vi kanske även ska tillägga att föreningen DIS har någonting man kallar släktforskartestamente. Just det. Där man kan fylla i uppgifter vad man vill ska hända med sin släktforskning när man inte finns längre. Och det kan man ju även skriva i sitt vanliga testamente eller det vita arkivet. För att de efterlevande ska få kunskap om att man har släktforskat kanske till och med och vilket program man använder och hur man kommer åt materialet om det är någon som är intresserad. Det är ju många timmar man har lagt ner på sin hobby och försvinner det bara så här är det ju tråkigt att man har utkastat så mycket tid åt ingenting alls egentligen. Precis. Ja, vi får se om det kommer någon komplettering från Jan på hans fråga här så får vi återgå till den här lite senare. Under tiden så kan vi ta Eva. Där kom en komplettering nu direkt här. Han skriver, jag menar om någon vill fortsätta forska på min släkt kan de ta del av detta. Ja, där är det väl det som du nämnde precis Niklas med DIS då, eller att man har också då i sin information till sina efterlevande då att det här finns tillgängligt. Eller då via, vad kallar du det för, DIS testament eller hur var det? Ja, precis. Och du pratade lite om det också att om någon efterlevande vill fortsätta på abonnemanget på Arkiv Digital så får man ju ta kontakt med vår kundtjänst så går det alltid att flytta över det. Så att precis, eller att, ibland är det ju bara att en efterlevande maka, bara att vi byter namn på användaren och kanske e-postadress och sådana saker. Men som sagt, kontakta oss så är vi behjälpliga där. Men det viktigaste är ju att skriva någonstans där de hittar att var jag har min släktforskning, sen om det är på den egna datorn eller om det är på någon tjänst på internet. Det är ju en uppmaning till oss alla faktiskt. Då kan vi ta Eva-Karins fråga här. Hon undrar om man kan öppna släktträdet i ett eget fönster. Nej, men vi vet om att det finns önskemål om det. Men det är inte helt busenkelt eftersom det är en webblösning. Sen har vi en fråga här. Du nämnde ju i början där att man lägger in kvinnors namn, efternamn som ogift. Och då skriver Livia här att om en man tar hustruns efternamn så bör man väl lägga in deras namn som ogifta på samma sätt som för en kvinna. Ja, precis. Jag skulle kanske ha varit tydligare där. Att mannen tar kvinnans efternamn är ju, idag är det väl lika vanligt nästan. Eller många behåller ju sitt namn. Men förut var det ju så att kvinnan skulle ta mannens efternamn. Och jag har sett många som skriver in kvinnans namn, där du är född, det eller någonting då. Men att oavsett vem det är att man skriver in efternamn som född, för det är ju det efternamnet vanligtvis som någon eller båda föräldrarna har. Sen hade vi en fråga här om hur man lägger in foton och det gick du igenom ganska grundligt tycker jag. Den här frågan kom ganska långt innan den biten i din föreläsning så förhoppningsvis fick Brita där svar på sin fråga. Så det är ju via media och sen kan du även i personöversikten eller via personkortet om du vill lägga till det som vi kallar för en profilbild. Alltså att jag vill lägga in en bild just på Agnes. Så kan man göra det också. Och sen kan man utifrån de bilder man har lagt in kan man sen också välja en profilbild naturligtvis.
Monica undrar hur man skriver ut släktträdet. Det går att skriva ut det som heter antablevy. Och då finns det en skrivarknapp i den högra hjälpmenyn. Och så är det även solfjädervyn. Och då finns det även möjlighet att man laddar ner det här som bild och sen skriver ut. Det finns också med i det fortsatta arbetet att det ska bli bättre utskriftsmöjligheter. För där är det återigen att det är en webbapplikation som gör att det är lite svårare. Så bland annat så fick vi inaktivera möjligheten att skriva ut familjevyn för att när det var, nu kommer jag inte ihåg exakt, men om fler än ett visst antal barn så blev det fel helt enkelt. De kom inte med på utskriften och då valde vi att inaktivera den istället för att den skulle bli rätt ibland och fel ibland. Då var det bättre att inaktivera den. Det går ju alltid att göra det som heter ett skärmklipp. Det är ju det presentationen består av, alltså att man gör. Det finns ju en sån funktion oavsett vilket operativsystem man har på den enhet, att man kan göra ett skärmklipp på en del av vad heter det, skärmen. Och om man då vill göra ett skärmklipp av en del av sitt släktträd så kan man sedan klistra in det i ett bildbehandlingsprogram om man vill och så, och spara bilden på så sätt. När du pratar om skärmklipp, Cissi, så kanske vi ska förtydliga. Jag svarade på frågan direkt i chatten, men det var en som ställde en fråga hur man döljer barnen i sökningarna. Ja, det jag har gjort här det är ju att jag har gjort ett skärmklipp och så har jag sparat ner bilden och så sen redigerar jag. Så att det finns ju sådana här funktioner där man kan, jag suddar helt enkelt och så fyller jag i de utsuddade områdena med samma färg helt enkelt. Och det har du bara gjort för att det är nu levande personer? Ja, ett av de här tre barnen lever fortfarande. Det var också därför jag började vid 1900-talet för att underlätta, för annars blir det betydligt mer att dölja. Ja, då har vi Isabelle som undrar om man kan utöka antalet släktträd från 10 stycken. Inte som det är nu, men jag vet att frågan har kommit förut så att vi tar med oss den frågan. Det som alltid går att göra, det är ju att om vi säger att du håller på med DNA-släktforskning som många gör idag, så blir det ofta att man bygger släktträd för sina DNA-matchningar som det heter. Niklas har ju även spelat in ett litet filmklipp på det som finns på vår YouTube-kanal, hur man kan bygga släktträd väldigt snabbt med hjälp av registersökning. Och om man har många sådana så går det ju alltid att spara ner och skapa en gedcom-fil för ett sådant träd. Och spara ner den gedcom-filen och sen kan du ta bort det trädet. Och sen kan du, om du vill ha in det trädet igen, så kan du läsa in och importera den gedcom-filen. Det är ett alternativ som man kan göra. Sedan kan man även, ska säga, bygga träd i trädet genom att bygga en sån här eller skapa en okopplad person, men det är inget som jag rekommenderar för att om någon tar bort ett sådant släktträd så kan man ju faktiskt råka ta bort kanske två släktträd på en gång. Om ni förstår hur jag menar. Mikael undrar om man kan slå ihop två eller flera av sina 10 släktträd. Nej, vi har ingen funktion för det idag att sammanfoga, så att läsa in en gedcom-fil, importera ett träd in i ett annat träd. Det är sånt som vi, en av många saker som vi har med på listan på framtida arbete då. Hur ändrar jag i en befintlig person i trädet så att namnet blir primärt? Ja, jag vet inte riktigt vad du menar primärt, om det är det du som var till exempel tilltalsnamn. Då klickar du på den rutan för den personen så att det här som heter personkort öppnas och så gör man en stjärna efter det namnet som är tilltalsnamn. Om det är det som du menar med ett primärt namn. Ja, jag vet inte riktigt heller, men nej. Du kan återkomma och komplettera frågan. Precis. Och vill man ha dem i en annan ordning så är det bara att skriva in dem i en annan ordning. Precis.
Det kan handla kanske om man har haft många efternamn genom livet. För Men att rekommendationen är väl att man använder det namnet man har som barn. För om vi säger att en, vad heter det, om jag tar ja, min farmor till exempel, hon var 20 år när hon gifte sig och hon levde till hon blev 96, så att hon hette ju Lövgren i 76 år av sina 96 år. Men då kan ju jag skriva en notering till exempel, tog i samband med vigseln makens efternamn eller någonting. Eller om ett par har varit gifta och sen skiljer sig, så kan man skriva in en notering att om vi säger att det är en kvinna. Kvinnan hade under äktenskapet makens efternamn men tog tillbaka sitt flicknamn sen. Så att man kan ju som sagt lägga in noteringar och sådana saker kring sådana här grejer. En del släktträdsprogram och funktioner vet jag har alltså speciella fält för efternamn som gift. Men om man tar till exempel USA, där är ju många, där i princip alltid tar ju kvinnan mannens efternamn, och då är det ju mer eller mindre alltid det som gäller. Och så kan man skriva in då vanligtvis maiden name, då, alltså flicknamn på svenska. Caroline undrar om man kan jobba med sitt släktträd även om man inte har abonnemang hos Arkiv Digital under en viss period. Nej, du kan inte göra ändringar. Du kan bara titta på ditt släktträd om du inte har abonnemang. Och man kan ju exportera det till Edcom också. Ja, men precis, det nämnde jag. Och vad heter det? Om man vill ta bort trädet så går det också att göra det även utan abonnemang. Och vi kan väl fortsätta fylla på dem. Om man inte har abonnemang så fungerar ju inte länkarna till olika källor och registerposter som man har lagt in i släktträdet. Nej, precis. För att få de kopplingarna så måste man ha ett abonnemang. Kristina undrar om personen som hon bjuder in till sitt släktträd behöver ha ett abonnemang hos Arkiv Digital. Jag tror att du nämnde det sist, men vi kan repetera det. Nej, det behöver man inte ha, men man behöver vara registrerad. Och loggar man in i Arkiv Digital-programmet utan att ha ett abonnemang så kommer det upp en ruta som talar om det och att man då är inloggad i det vi kallar för demoläge. Men då kan man bara bekräfta det och så sen kan man gå in då via släktträdet. Och är det så att man har fått en inbjudan och öppnat släktträdsvyn så är det röd text längst nere som säger du har fått en släktträdsinbjudan. Och så går man via den här inställningar, rutan där. Och så får man då bekräfta den här inbjudan och så kan man titta på trädet. Och då är det även en text högst upp som står bara visningsläge då. Men om man är inbjuden och till ett träd, om vi säger att Niklas bjuder in mig och tittar på sitt träd hos Arkiv Digital, så kan jag ju gå in och titta på källor eftersom jag också har ett abonnemang. Så att det är kopplat till, vad heter det, abonnemang eller ej, om man kan gå vidare. Men den som är inbjuden kan alltid bara titta. Det går alltså inte att samarbeta heller om träd. Annelott undrar hur man får dropparna som är framför namnen. Vad sa du? Det klippte lite om hur man får... Hur man får de här dropparna som är framför namnen, alltså de gröna och röda dropparna. Ja, de utgår ifrån den person som är släktträdets huvudperson. Så när jag började bygga här så hade jag den här Agnes. Så att hennes föräldrar, mor- och farföräldrar och så vidare bakåt. Så att de raka anorna bakåt får då röda droppar. Och Agnes sedan barn och barnbarn och barnbarns barn och så vidare. De får gröna droppar. Så att det är kopplat till den man har som huvudperson. Man kan byta huvudperson i trädet, det visade jag aldrig. Men återigen, den här inställningar, så är det ett antal val. Och där finns också valet, en knapp som heter hantera huvudperson. Och där kan jag, om jag har byggt till exempel på Agnes som jag sa. Om jag istället vill ha ett av hennes barn som huvudperson så kan jag välja det. Och då utgår ju de här dropparna ifrån det barnet istället. Med röda och gröna droppar. Och sa du vad de betyder? Jag tänkte på annat för tillfället. Röda droppar,
Det är raka anor. Gröna droppar är ättlingar till den som är inlagd som huvudperson. Och huvudperson kan man alltså byta via inställningar. Så finns det en knapp som heter huvudperson där. Så det är ju till exempel om man har byggt ett träd och så har man flera barn och så vill man visa trädet utifrån de olika barnen, så kan man välja att först ha ett barn som huvudperson och så kan man byta och ha barn nummer två som huvudperson och så vidare. Vi pratade lite om utskrifter här tidigare, men Kristina undrar lite mer specifikt om man kan skriva ut antavlorna. Antavlan går att skriva ut. Den blir inte optimal. Det kommer framöver, men jag kan inte säga exakt när det kommer att kunna skriva ut på ett bättre sätt. Vi har även i det fortsatta arbetet att kunna skriva ut i det som heter tabellformat eller listformat i vissa släktträdsprogram, så att du kan skriva en antavla. Det är alltså i textformat helt enkelt. I Dicen heter det tabell, eller hur Niklas? Ja. Och i Holger vet jag att de kallar det för listformat. Jenny tror jag också kallar det för vad heter det, tabellformat där. Kerstin undrar om man kan lägga in yrke och sedan söka på det, som till exempel soldater eller smeder. Nej, det går inte. Men du kan lägga till yrke som en händelse. Men det finns inte med som sökbart som det är nu. Men vi kanske ska säga det också, Cissi, att är det någon funktion man saknar, så är det ju bara att höra av sig till kundtjänst. Precis. Antecknar vi dem och så försöker vi prioritera vårt arbete i framtiden. Precis. Ja, Isabel skriver också bra med mediegalleriet. Det kanske är en funktion som inte alla har hunnit upptäcka än. Kerstin undrar om vi kommer att utöka mängden mediefiler som man kan lägga till, alltså datamängden. Om du tänker på datamängden på enskild fil, alltså det vi, om det blir att man kan börja lägga in filmklipp och sådana saker, så kan det ju väldigt fort fyllas på där. Men det är frågor vi får ta upp när det kommer då. Som det är just nu är det inte aktuellt så länge vi bara har att man lägger till bilder. För att det är ju ändå ganska mycket lagring man har där med 5 gigabyte helt enkelt. Och räknar jag lite snabbt rätt i huvudet, så är det väl 1000 filer om man har 5 megabyte per fil och 5 gigabyte totalt, va? Precis. Och är de mindre så går det att lägga in ännu fler. Margareta undrar hur trädet ser ut i Katvin. Vi var inne lite grann på Katvin här för en stund sedan. Då har man, ska se här. Alltså, trädet går ju inte att visa i Katvin, utan det man ser det är ju vilka platser som är kopplade till de olika händelserna. Och som Cissi sa, så är det en känd bugg för tillfället som gör att alla markörerna visas. Nej, de visas inte riktigt som de ska. Och vi ska se här. Vi ser här. Jag kan lite snabbt dela skärm här igen, va? Ser ni här? Nu tror jag. Nej, vänta. Om jag klickar på dela så går det bättre. Här ser ni kartan, här ser ni Vättern, va? Så ser ni här att det blir markörer här för olika församlingar då. Till exempel har jag med Alexander här, där den här Agnes mamma var där. Och då kan jag klicka här och så kan jag få upp personer som är kopplade här. Och nu i buggen är att alla de här som finns kopplade här visas inte
till exempel som det är nu, och alla markörer, det ska finnas fler här, det kan ändra sig lite. Här ser jag att jag zoomade in lite grann, så bör ni ha sett här att det kom fram några till, så att det är lite kopplat till kartan där också. Men som sagt, vad vi känner till det, och det är ju ett sätt att man kan se till exempel då en församling, vilka personer i mitt träd har jag som har kopplingen till den församlingen, och då kan det vara då när de är födda eller döda eller att de har bott eller gift sig på något ställe och så. Lillemor undrar varför syskon inte syns i familjevyn. Hon har tre frågor, men vi kan börja med den frågan. Ja, vi har inte utvecklat familjevyn till det. Det vet jag också har varit och är ett önskemål att kunna visa mer i familjevyn. Så att det är ju en fråga som vi redan har hos oss då. Så att det är möjligt att det kommer. Jag vet ju att bland annat Ancestry har att man kan fälla ut och visa syskon och sånt. Hon undrar också varför man inte kan redigera källan. Det ska du kunna. Om du går in via inställningar så finns det en knapp som heter källor, så kan du gå in på en källa där. Men annars så kan hon skicka den frågan till kundtjänst så kan jag titta mer på den utan att behöva gräva jättemycket just nu där. Men via inställningar kan man hitta sina källor och där kan man gå in och där kan man göra ändringar. Om det är det hon undrar över. Så att börja att titta där och så kan du sedan återkomma till kundtjänst i så fall. Och hennes tredje fråga, kommer det komma att man kan skriva ut personöversikten? Ja du, den frågan har jag också fått förut. Jag visste att den skulle komma. Inte som det är nu, men det är ju möjligt att man ska kunna spara den typ som en bild. Det kan vara svårt att få den ska säga bra, om jag får säga det med citattecken. Om vi tar Agnes i mitt exempel, hade väldigt många syskon. Då blir den, ska säga, raden med syskon tar stor plats. Så att då blir allt det andra, ska säga, mindre om man tänker sig att man skulle ha ut det här på ett stående A4. Så att det tål att tänkas på. Ja, Christer har en fråga här då. Han skriver, det visas ingen kartmarkör när jag anger församling för en händelse. Och jag gissar att också har att göra med den här kända buggen som jag nämnde här nu. Testa och spara om händelsen. Klicka bara, vet inte om du behöver göra någon ändring där och se om den dyker upp där. För jag vet att de har löst delar av den men inte allt. Det är den uppgift jag har just nu då. Isabel har önskemål om en extra händelse som heter emigration. Det är ju, ja, kan vi ta immigration också då? Det noterar vi. Så har vi flera här som skriver fantastiskt bra genomgång av släktträdet och toppenbra föreläsning. Tack så mycket. Ja, vi pratade lite grann om bilder och GED-kom innan, men Kjell undrar om man istället för att bygga ett släktträd från grunden importerar en GED-kom-fil, följer då bilderna med från det släktträd som GED-kom-filen är tagen från? Nej, det är samma svar som tidigare. Precis. Det var en som skrev att de hade fungerat mellan Disjen och Jenny. Sen är det en liten definitionsfråga om man har efterbearbetat. Alltså det går ju att flytta och koppla in bilderna igen. Men det är ju extra klurigt om man går från ett släktforskarprogram på den egna datorn ut på nätet. Det har man inte samma lagringsmöjligheter som man har på den egna datorn. För både Disjen och Jenny är ju ett program på den egna datorn. Jag ser här att jag har fått den samma fråga där direkt till mig här av Hans Peter. Så att jag tror det. Som sagt, om man har den på den egna enheten så blir det på ett annat sätt än om man sparar in molntjänst, som det ju blir när man har det på nätet då. Precis.
Ja, vi har tre stycken frågor här från Maja. Deras undrar om man kan se det här i efterhand. Och ja, det kan man. Vi kommer lägga ut det här på vår YouTube-kanal i slutet av veckan. Så håll utkik på YouTube. Sen skriver hon att vid anförlust kanske man inte kommer ihåg att en person redan finns inlagd och lägger in den igen. Och undrar om det blir trubbel då i trädet. Det blir inte trubbel på annat sätt än att du får en dubblett. Och vi har idag ingen funktion för att hantera dubbletter. En av många frågor eller önskemål som finns. Så att är det så att man upptäcker att aj då, här har jag råkat lägga in Anders Andersson en gång till. Då får man helt enkelt göra så att man får titta hur mycket uppgifter jag har lagt in på respektive. Och har jag byggt bakåt på båda eller ej? Och har jag då gjort väldigt lite på den ena, man så säger, då får man se till att ta bort den personen istället då. Och det går väldigt lätt att, jag ska säga, ändra namn på personer i släktträdet, och det kan man göra alltså bara tillfälligt. Så har du till exempel två stycken som heter samma och du ska undersöka, är det här dubbletter och sånt, så kan man sätta till exempel bara en etta och en tvåa framför, så att där har jag ett Anders Andersson och två Anders Andersson, så är det lättare när jag jämför dem. Och kanske jag vet att ja, men då är det två Anders Andersson jag ska ta bort. Så att det blir lite jobb för dig som råkar lägga in en dubblett. Så är det lite att hålla tungan rätt i mun, som man säger då, att undersöka där hur mycket man har byggt och så på respektive. Och Maja undrar också om vi har kurser i verkliga livet också, eller om det bara är så här på Zoom. Vi har inget i verkliga livet som är nu. Jag får väl hänvisa till studieförbundet helt enkelt, som ofta använder arkiv digital i sin kursverksamhet. Ja, Ja. studieförbund och släktforskarföreningar. Precis. Så är det massa tack här till dig Cissi. Tack för mycket bra presentation. Tack för en jättebra föreläsning och så vidare. Isabelle har ett önskemål här till personkortet när man väljer församling när man ska skapa en ny person. Och hon undrar om det även går att få in valbara länder under plats, till exempel de stora emigrantländerna som USA och Kanada. Att man ska, ja, för Sverige, om man väljer där och så sen spara, så blir det Sverige med automatik. Det hade vi inte i början, och då var det många som hörde av sig för att de var trötta på att lägga till Sverige varje gång. Men det här att kunna lägga till ett visst antal andra länder då, de här som hon nämner, emigrantländer och våra nordiska grannar och kanske många grannländer här i Europa överhuvudtaget, är ju någonting som finns som förslag, men jag ska notera det igen här också. Susanne skriver, inspirerande genomgång som motiverar mig att starta ett släktträd. Tack. Det vill jag höra. En fråga här om det går att lägga in DNA i släktträdet. Ja, det är ju frågan om vad man menar med DNA. Om du har till exempel en DNA-matchning som du har lokaliserat att det här är min pappas brylling, fyrmänning, så kan du ju skriva det som en notering att den här personen är en DNA-matchning, och så kan man lägga in på vilket företag det matchar och sådana saker. Men vi har ingen funktion för att liksom markera att en person i släktträdet är en DNA-matchning, så att det kanske är som en liten flagga eller någonting. Men det är också sånt som finns med som framtida önskemål. Ann-Katrin skriver att hon hann inte med att se var hon hittar personöversikten någonstans. Den når man via personakten eller via vad man har i släktträdet. Vi ska se här. Vi ska se här om jag kan göra så här. Om vi tar så där. Jag tar henne istället. Här ser ni min skärm igen. Ja.
Här har jag då familjevin. Och här ser ni om jag har, här zoomar jag lite, här har jag då Johanna Sofia Adolfsdotter. Här finns det en symbol som är då för personöversikten. Eller om jag klickar på henne så får jag upp personkortet och då finns den här personöversiktssymbolen här. Så klickar jag där så öppnas då den här personöversikten här. Med då den här informationen som jag visade förut. Perfekt. Så antingen via personen i släktträdet, ni ser jag kan ju titta på vem som helst av de här. Eller om jag klickar på en person och får fram personkortet där. Ytterligare en fråga om GEDCOM här. Om man sparar en GEDCOM-fil från släktträdet i Arkiv Digital och laddar ner till egen dator, ligger den då även kvar i Arkiv Digitals server? Det vill säga, är det en kopia man laddar ner till sin egen dator? Alltså, den finns kvar på vår server i ett år. Sedan faller de liksom ut då. Så att om man, det är ju alltid bra ändå att ladda ner till sin egen enhet, för du kanske vill ladda upp ditt träd på något annat ställe. Om du håller på med DNA och kanske vill ladda upp ett träd på de tjänster där de har att man kan ladda upp ett träd och så. Vi får förtydliga lite till. Släktträdet försvinner inte bara för man skapar en GEDCOM-fil. Nej, nej, okej, var det så det var? Nej, jag vet inte om det var så frågan. Men det var bra du tänkte på det. Ja, så kommer det upp igen det här med att sammanfoga två släktträd. Kjell undrar om det finns planer på att göra det möjligt. Ja, det finns med också i det här framtida arbetet att kunna lägga ihop, alltså läsa in en GEDCOM-fil i ett annat och så. Så att, men det kräver ju lite dublettfunktion och sådana saker. Eller vore ju bra att ha där. Så att. Och som sagt var det mycket som vi vill göra, men det handlar alltid om tid och prioriteringar och sånt. Och vissa saker kan vara relativt enkla att göra och andra saker är betydligt krångligare. Anita undrar hur hon kan skriva ut allt som hon har i sitt släktträd. Ja, vad menar du med allt? Det som finns idag så finns det en möjlighet att skriva ut en personakt på en person. Men det kommer som jag nämnde tidigare möjlighet att skriva ut släktträdet i ja, en slags textformat och tabellformat kallas det för, eller listformat, så att man får ut en antavla eller en stamtavla i där det framgår då Agnes Wilhelmina Rylander och så står hennes uppgifter och så då gift med den och så barn och så framgår det vilka som är hennes föräldrar och så sen generation för generation antingen bakåt om det är en antavla eller framåt om det är en stamtavla. Så att det kommer framöver. Så att om det är det du menar där med allt i ett släktträd. Sen kan man ju skriva in väldigt mycket under noteringar. Man kan lägga in noteringar i händelser. Så att man kan ha text på väldigt många olika ställen. Mm. Ja, det kommer återigen. Ja, vill man skriva ut allt som en säkerhetskopia så kan man ju göra det via att skapa en GEDCOM-fil för då får man ju med alla som är i släktträdet och alla uppgifterna som finns inmatade. Precis. Ja, återigen många tack här. Tack för en intressant och bra föreläsning. Mycket nytt och mycket bra fördömlig föreläsning, givande genomgång och så vidare. Återigen en fråga om DNA, men den svarade vi precis på. Tommy skrev en bra föreläsning, fick svar på de frågor jag hade. Nu ska vi se här. Lars skriver så här. Jag skulle vilja kunna se hela släktträdet i en vy, 16 led. Han är medveten om att det blir smått. Han vill gärna också kunna skriva ut det för att enklare få en helhetsbild när han sitter och letar. Går det och i sådana fall hur? Nej, det går inte. Det är antavlevyn är, nu ska vi se så jag säger rätt här. Där kan man ju bygga ut en generation i taget. Nu ska vi se här. Medan du tittar på det Cissi så räknar jag lite när jag såg frågan att 16 generationer bak har man 65 000 anor i den 16 generationen.
Och att presentera dem en och samma gång, det känns lite övermäktigt. Mm. Ja, det blir många. Här har jag bara visa åtta led bak som jag tagit upp här på en skärm jag har här som är relativt bred och det är svårt att läsa. Men det vi har, det är ju solfjädervyn, där är det ju sex generationer bakåt. Och sen är det ju så fall om man vill ta på den som är längst ut på de sex och så ta och göra en ny solfjädervy eller sådana saker. Men då blir det ju många bilder och så då. Så att, men som sagt var, det är inte möjligt hos oss i alla fall. Och jag tror inte det kommer att bli det, inte inom överskådlig tid. Bo skriver, kommer man att kunna koppla till Sveriges befolkning tidigare 1940? Jag tänker väl på registersökningen där och koppla till register. Alltså innan 1940 så har vi ju det största registret av befolkningen i Sverige som ju kan sträcka sig fram till 1947 som det är nu då. Så att därför får man ju ofta ett överlapp där. Men sen om du efterfrågar något Sveriges befolkning just för ett specifikt årtal tidigare än 1940 som 1930 eller 1920 så har vi inga planer idag på det. Eller vad säger du, vår innehållsansvarige? Nej, det finns inga planer på det eftersom vårt befolkning i Sverige 1800-1947 täcker och ett mer komplett register än de här folkräkningarna som man gör var tionde år. Riksarkivet håller på med 1930 till exempel och 1940. Men vi ser ingen anledning till att vi ska lägga ner tid och kraft på att skapa ett sådant register eftersom det redan ingår i vårt stora register. Och det håller vi ju även på att utöka, det kan vi ju säga. Det har vi ju informerat om på släktforskardagar. Att utöka det till 1952, befolkningen i Sverige. Ja, var det fler frågor? Ja, då har vi ingen som undrar om man kan få matchningar med andra personer om släktskap. Andra personer som också använder arkiv digitalsträd. Nej, det kan man inte eftersom våra släktträd är helt privata. Så att de är ju inte sökbara helt enkelt. Om jag söker på en av mina anor, om jag skriver namn och födelsedata till exempel på den, så kan jag ju ibland kanske hitta den personen i ett träd på Ancestry eller någonting. Men det går alltså inte att hitta om någon har den personen i ett släktträd hos oss. Barry undrar om man kan lägga in faddrar i trädet. Vi har inget speciellt fält för faddrar, men jag brukar lägga in dem under noteringar om jag har en händelse för dop. Så kan man ju skriva av fältet för faddrar där. Nelly skriver, bra föreläsning. Min fråga är att i Holger som jag använder så kan man göra listade antavla. Går det att göra i arkiv digital? Och det har du ju varit inne på. Ja, det är det som jag kallar då för en antavla eller stamtavla och i Holger kallas det för listform. I Disjen och Jenny då, två andra program som är vanliga i Sverige som man har lokalt på sin dator kallas det för tabellformat. Och det kommer, men vi kan inte säga när det är klart. Alexandra undrar om man kan koppla andra filer än mediafiler till en person och då pratar hon till exempel om pdf-filer. Inte som det är idag, då är det bara bilder då, alltså JPEG, PNG och GIF. Men det kommer framöver det också. Vi började med bilder för vi var tvungna att börja med någonting för att bygga upp systemet. Så. Men det kommer att tillkomma, men vi vet inte när det blir klart. Ytterligare fråga om DNA, det har vi gått igenom. Vi ska se, Hasse skriver här att om man skriver in någon händelse under övrigt så får man inte titeln vid utskrift utan det står övrigt. Men han vill ha titeln som av utskriften. Jo, men det noterar jag här igen för det har vi fått synpunkter på innan så att det finns noterat. Så att vi tar till oss det. Sen när och om det blir klart, det kan jag inte säga. Jag undrar om man kan koppla fler träd, till exempel mitt och min mans, till våra barn.
Ja, om jag nu förstår dig rätt, alltså du kan ju ha både dig och din man och dina barn i ett och samma träd. Det är ju lite olika. En del väljer att bygga, utgå kanske från barn och så bygger man på båda grenarna. Har man byggt ett träd för, ska säga, pappan i en familj och ett träd för mamman, så går det idag inte att sammanfoga dem i arkiv digital. Men har man allt inlagt i samma så kan man ju ändra då, alltså visningsläge då, om man vill ändra huvudperson som man vill få med de här dropparna som jag pratade om innan. Eller så kan man ju bara ändra det som heter fokusperson och den som släkt, alltså den vy man tittar på som den utgår ifrån då. Så att jag vet inte om det var riktigt svar där på din fråga där. Annars får vi återkomma där. Mikael undrar om inbjudningarna till släktträdet, de räknas väl inte in i de 10 släktträd man kan ha? Nej, utan det är så att du kan ha 10 släktträd och sen för varje släktträd kan du bjuda in 25, upp till 25 personer. Och vänder du på frågan, hur många inbjudningar kan du få, Cissi? Det vet jag inte om det finns en begränsning på faktiskt. Så att det får jag kolla. Jag tror det var det han menade i frågan. Men det är mer än 10 i alla fall, sammanlagt. Det är det, ja. Berit skriver att hon prövar att lägga till en händelse men ser ingen spara-knapp utan bara lägg till, men det blir inte tillagt. Frågan är om du kollar zoomläget på hela skärmen. Har du öppet släktträdsvyn så att det är maximalt öppet för att då hamnar den här rutan, följer med. Det kan vara att hela rutan inte visas för dig. Misstänker jag, för att spara-knappen finns där. Men spara-knappen finns väl bara när man skapar en helt ny person? Sen heter det väl bara lägg till om man lägger till en händelse? Ja, men jag fattade som att det var en händelse hon la till. Vänta ska vi se. Okej, okay. Ja, där är ju en spara-knapp i själva händelsenotisen. Ja. Lägga in händelser. Ja. Men om du utgår ifrån personen är skapad, då är det ju sen att lägga till en händelse. Och när du lägger till en händelse så får man upp en separat ruta och där finns det alltid en spara-knapp. Och det du nämnde med zoomläget i webbläsaren, den ändrar man ju genom att trycka på kontroll och hålla den inne samt plus minus. Eller kontrollknappen och scrolla på mushjulet. Vi delar. Ja, det syns. Nu får jag byta här så att vi har behövt visa lite mer än så. Här har jag en webbläsare som heter Chrome. Nu är jag högst upp här och finns det 3 prickar. Här finns det bland annat, jag kan ändra zoomläge. Ser ni här det ändrar sig? Jag kan minska. Då ändras den där. Det du pratade om Niklas också, nu ser ju inte ni vad jag gör, men ni kan se att jag ändrar här. Att det ändrar sig här och det är att jag då håller ner en kontrollknapp på tangentbordet. Den finns längst ner till vänster bland annat. Och så använder jag då det som heter ett scrollhjul på datormusen. Så att har man då, om man, en person kanske ser lite dåligt och vill ha ganska stor text här ser ni. Och så klickar jag här och då ser ni här, då blir det väldigt stort här då. Och så klickar jag på lägg till händelse och så vill vi lägga till en utflyttning säger vi. Då ser ni, då blir den här rutan väldigt stor. Och då kan jag behöva scrolla ner här för att få fram spara-knappen. Eller att jag zoomar ut här och ändrar. Så att jag drar upp det här trädet till maximalt. Så att det är lite olika vad man har för läge i det vi kallar då som sagt var för zoomläge. Så att vissa grejer och inställningar är ju i själva webbläsaren, alltså som inte är kopplade till vårt program då eftersom vårt arkivdigitalprogrammet körs i webbläsaren.
En fråga här då, om ett barn har fått fel fader i trädet, finns det möjlighet att flytta personen med dess ättlingar till en okänd far eller senare make? Vid bortkoppling försvinner väl dessa? Nej, den hänger ju med. Du kan ju koppla loss personen och så sen kan du koppla in den igen. Men det gäller ju att komma ihåg vem man kopplar bort. För att man måste ju leta reda på den personen sen när man ska koppla in igen. Men alla barn till den losskopplade hänger ju kvar och alla andra relationer. Men det är ju att Alltså. tänka på att man kopplar loss den, man ska inte radera den, för Nej, då försvinner precis. ju relationen. Så att man kan få göra det flera gånger då så här. Så att. Kerstin undrar hur man lägger in gårdsnamn eller släktnamn före förnamnet. Då gör man helt enkelt så att jag kan dela här igen. Kan ta bort chatten här. Har vi igen, vi har Agnes. Här har jag personkortet. Jag kan visa här också. Här har jag henne i trädet. Och personkortet, om vi nu säger att hon hade varit från Dalarna, till exempel, där det är vanligt. Kan vi bara skriva här gårds. Så hittar jag på. Då kan jag bara direkt skriva in det här i personkortet. Så ser ni att det kommer med automatik här i trädet. Tar jag bort det, markerar det och tar bort det, så försvinner det även här. Så att det är väldigt lätt att lägga till och ändra namn där helt enkelt. Och på samma sätt, där var ytterligare en fråga hur man la till smeknamn så att de blev sökbara också, men det är ju på samma sätt. Om vi säger att ja, jag skulle till exempel kunna, vi säger att den här, att hon allmänt hade, vi säger att hon hade hetat Vilhelmina och allmänt hade kallats för Mina. Då hade jag kunnat göra så. Då ändras det ju här också. Men vi har inget separat fält för smeknamn eller så. Här ser ni att det finns händelser, relationer, noteringar. Här skulle jag kunna lägga in en notering. Till exempel smeknamn. Och så kan jag ju skriva någonting här. Kallades allmänt för. Och så vad det nu var. Så kan jag spara den, så finns den där. Så att det är lite hur man vill lägga in de här grejerna då. Vill jag ta bort en notering här så finns alltid funktionen ta bort här. Och så får man alltid upp en kontrollfråga. Så, för den där la jag ju till extra nu här så att jag inte glömmer bort att ta bort den. Det är Gunnar som undrar hur man gör för att bjuda in någon för att titta i hans träd. Ja, då gör jag så här. Att jag har här ett träd som vi ska se här. Jag ska faktiskt sluta dela lite för jag ska byta här en grej. Jag var inloggad. Jag ska ta en annan inloggning här bara. Medan du håller på med det så kan jag Mm. läsa den sista frågan som har kommit här. Hur man gör med alla efternamn som spanjorer har, till exempel fars efternamn och mors efternamn. Nu är inte jag speciellt insatt i hur spanjorerna använder sina efternamn, men jag hade ju skrivit in alla efternamn som finns för att få dem sökbara. Sen gäller det att hitta ett system som funkar för mig. Där kanske inte finns något som är rätt eller fel, utan prova fram och sen så ser vilket som passar och vilket som fungerar just för ditt sätt att tänka. Precis. Här är det inne nu. Vänta här ska vi se. Nu ska jag dela igen va? Ja. Ja. Vi gör så här. Jag klickar på inställningar. Så säger vi att jag har här det här Agnes, det här släktträdet som jag har visat en del. Var det fråga hur jag bjöd in va? Precis, hur man bjuder in. Då klickar jag här. Bjud in till släktträd.
Så klickar jag där och här fyller jag i personens e-postadress. Så kan jag ju ta till exempel till min jobbmail. Jag heter ju Cecilia på pappret. Och då klickar jag här på skicka. Så ser ni här, då finns den och så att den då väntar på godkännande. Och sen när jag har accepterat den här inbjudan så står det att den är accepterad. Och då är det så att då har det skickats ett mejl till den här adressen med instruktioner och sådana saker. Och är jag inte redan registrerad så ser jag till att göra det via vår hemsida. Och så sen startar jag programmet och då är det återigen om jag har en släktträdsvy här så är det här nere. Så kommer det att stå med röd text att man har en släktträdsinbjudan. Så går man till de här inställningarna och så kan man acceptera den då. Och det är bara hela släktträd man delar. Man kan inte dela delar av ett släktträd. Nej, precis. Bara hela där. Så. Men det viktiga är, alltså vi har fått frågor flera gånger, det är ju att det är inte helt ovanligt att folk har flera e-postadresser och att man skickar inbjudan till en e-postadress och så sen försöker folk då registrera de sig med en annan e-postadress och så försöker man nå det på det sättet då. Så att man måste registrera den e-postadressen som man har fått inbjudan till då. Annars får man skicka en ny inbjudan till en annan e-postadress om det är så. Mm. Ska man aldrig lägga in nu levande personer undrar Maja. Ja, men det kan du naturligtvis göra. Det jag gör nu när jag har visat här så är det ju så att jag vill inte visa nu levande personer, alltså av hänsyn till dem. Så att det är därför jag i mitt exempel här har valt att bygga dem på Agnes som inte lever längre. Och därför har jag valt att dölja hennes barn då, eftersom ett av barnen lever. Så att du kan absolut lägga in nu levande personer. Och som sagt, var det i och med att träden är privat och inte syns för någon annan än dig. Så vad heter det, så är de ju inte allmänt tillgängliga. Om du bjuder in en person att titta på ditt släktträd så kan den ju se alla som finns i släktträdet. Även nu levande personer. Men då har du ju själv valt vem du bjuder in att titta på ditt träd. Bengt undrar vad vi rekommenderar, ett träd för alla ens anor eller två träd, ett för far respektive mor eller fyra träd för respektive mor och farföräldrar? Ja, det där det tror jag är en smaksak. Jag personligen bygger ett träd för jag tycker att det är enklast för mig. Jag vet inte hur ni väljer att göra, mina kollegor. Jag bygger också ett träd för alla personer jag lägger in. Jag vet ju inte om de någon gång blir släkt med varandra. Så på det sättet så sparar jag massa arbete om jag hittar en koppling mellan till exempel farmor och morfar. Så jag hade nog rekommenderat ett släktträd på alla släktingar. Precis. Samma här, jag bygger ett enda som har både mina släktingar och min sambos släktingar, så det utgår från sonen helt enkelt. Och där kom ju en fråga här också om man utgår från barnen. Jag utgår från mig själv i mitt släktträd och sen så då är alltså jag huvudperson eller proband som det heter. Sen så spelar det ingen roll om jag matar in barn och barnens respektive och barnens respektives svärföräldrar eller vem det nu blir. Man har allting kopplat på ett och samma sätt. Och vem man utgår från, det är ju tyck och smak. Precis. Lilian undrar om frågestunden läggs upp på YouTube och ja, det gör den. Så det kommer bli liksom en enda lång film som läggs upp på YouTube. Först med föreläsningen på ungefär en timme och sen frågestunden efter den. Så det är bara att kika på YouTube när det läggs upp och det blir förmodligen antingen imorgon eller fredag. Om ni följer oss på Facebook så brukar vi alltid lägga ut ett inlägg på Facebook när vi har lagt upp filmen på YouTube. Annars är det bara att gå in och kika lite då och då på YouTube-sida. Alexandra, hon skriver också att hon har hittat koppling mellan sina morföräldrar i tre olika generationer. De hade hon aldrig hittat om hon hade haft olika släktträd på dem.
Det är en som skriver, tack för en givande föreläsning. Jag ska använda Arkiv Digital släktträd för quick and dirty forskning på DNA-träffar. Och det är ett väldigt bra sätt att använda det på. Vad kommer nästa Zoom-föreläsning handla om, skriver Annelise här, och vi kommer skicka ut mejl och lägga ut på våra sociala medier här veckan innan vad den kommer att handla om, så vi återkommer där. Vi har bestämt, men det är lite hemligt. Precis, vi håller på det lite. Tack för en superföreläsning, väldigt bra presenterad, skriver Kristina. Ingen skriver, tack för en pedagogisk och bra föreläsning, och hon undrar om vi har funderat på att ha en föreläsning om hur man tolkar eller läser gammal skrift. Det kan vara svårt att läsa när man kommer ner till 1700-talet. Så vi skriver ner det på önskelistan här. Det är ett jättebra ämne, men samtidigt är det svårt att lära sig på en timme. Utan det kräver många års träning, men lite tips och tricks kan man kanske lära ut. Precis. Du hinner med tre bokstäver på en timme, va? Ja, precis. en fråga som kanske inte är direkt kopplat till släktträd, men finns det någon koppling i Arkiv Digital med de nordiska länderna, undrar Bengt. Nordiska länderna, vad gäller arkivmaterial, så har vi ju rätt så mycket material från Åland. Där vi har varit och fotograferat. Vi har lite enstaka handlingar både från Danmark och Norge. Och sen har vi ju de utländska svenska församlingarna i Köpenhamn och Paris och lite sånt här. Vi har, vad är det, nästan 500 svensk-amerikanska församlingar registrerade. Om man gör en arkivsökning och sen väljer att filtrera efter land, så kan man välja ett annat land och då ser man vad som finns i för de andra länderna. En kommentar här om Ättlingvin från Isabelle. Hon skriver att om en person haft till exempel 4 makar men endast har barn med en make, så syns inte alla 4 makarna i Ättlingvin om man inte lägger till en person per make som kallas inga barn. Ja, det där är känd grej som vi har haft uppe. Så att det är möjligt att det blir en ändring där, att alla som man lägger in som partners. För det kan ju vara som du säger, att det kan ju vara i giftermål eller att man har varit sambo i många år utan att det för den skull blev gemensamma barn. Så att frågan finns redan. Men det är ju en liten definitionsfråga. En ättlingby är ju per definition barn, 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 barn. Det är ja, ju men inte precis. Ja, om man tar. Personerna. Så. En fråga till om det här med att bjuda in. Peter undrar hur mycket man ser i tittarvyn när man är inbjuden. Alltså, du kan se alla personer och sådana saker. Men som Niklas nämnde innan här, om jag har lagt in en källa, till exempel i det exemplet jag hade då, att jag hade en källa som länkade direkt till en församlingsbok där Agnes fanns med sin familj, så är det så att den som är inbjuden kan inte liksom klicka på den länken och få upp den bilden om den är inbjuden och inte har abonnemang. För väldigt många som blir inbjudna har kanske inte abonnemang och så. Så att, men man kan titta på trädet även utan abonnemang. Kan, och det ser ju exakt likadant ut oberoende om man har abonnemang eller inte. Precis, men man kan inte gå in och titta på de länkade bilderna då, som sagt var, utan abonnemang. Ann-Katrin skriver att det vore bra om man kan ha en händelse som är enka enkling. Hon skriver att hon vet att man kan lägga in som övrigt, men hon skulle föredra om det var en egen händelse. Kan jag notera. Det får man ju indirekt när man lägger in då att partnern dör. Apropå dör, där jag såg att någon frågade här var man skriver in dödsorsak. Och då är det så att det finns ett fält för dödsorsak i händelsen för död. Så att där kan man skriva in det. Så att det syns när man öppnar händelsen. Förutsatt att det ju finns en dödsorsak angiven som man kan skriva in. För det är ju långt ifrån alltid. Precis. Alexandra skriver, era föreläsningar är helt fantastiska. Tusen, tusen tack. Så det tackar vi för. Den spanjorna har vi svarat på. Kan man dela delar av 3D? Har vi också svarat på att det kan man inte.
Ja, den har jag också tagit upp, ska vi se här, och det har Ja, vi pratat om. jag fick faktiskt en fråga direkt till mig här, fast vi egentligen har undanbett oss det. Men jag har ju nämnt, eller vi har nämnt några olika släktträds funktioner och program. Och de vi har nämnt är ju de som är de största i Sverige. Sen finns det ju fler. Det finns ju en del som bygger i de här världsträden som finns till exempel hos Family Search. Det finns det som heter geni eller hur man nu ska uttala det. Det finns gratisprogram, något som heter Gramps. Alltså det finns väldigt många olika program som Wikitree man finns kan. det något som heter också. Wikitree också. Det finns ju något som heter Legacy Family Tree också och sådana här saker. Så att det finns många fler än de vi nämner då. Precis. Och det som är presenterat här då, det är ju vår släktträdsfunktion och med de funktionerna som vi har. Men allting handlar ju om vad man tycker om bäst, vad som fungerar bäst för mig. Så, men absolut, när vi var i Östersund fick jag frågan av ett par stycken, alltså att kan man testa det här fastän jag kanske har byggt ett träd i många år i ett annat program? Ja, men du kan ju läsa in en gäddkonfil och testa våra funktioner. Men precis som Niklas sa tidigare var att man har liksom sitt grundträd någonstans. Och en del har det i ett program som man har på datorn och andra har det i Arkiv Digitals släktträdsfunktion. Så att det viktiga är att man själv håller koll på det. Men det går absolut att testa. Man kan importera, man kan testa att söka i våra register för att ta hjälp av de funktionerna och lätt hitta ingångar till de olika handlingarna. Ja, men vi kan väl avsluta kanske här då med ett tips från Ann-Katrin. Hon skriver att hon köpte en ny större skärm och då är det mycket lättare, tycker hon. Hon kan se flera vyer samtidigt. Så har man möjlighet så kan det vara ett tips för den som har möjlighet att köpa en större skärm. Sen tänkte jag lägga in en länk här till YouTube som vi har pratat om ett flertal gånger, och den här föreläsningen kommer alltså komma ut på YouTube och även frågestunden. Förhoppningsvis allra senast på fredag den här veckan. Så då kan ni hålla utkik där. Jag brukar ha det som ett allmänt tips när jag är ute och föreläser. Ibland kommer jag ihåg det just det här med en extern skärm. Men samtidigt så är det långt ifrån alla som har plats för det och det är inte alla som har råd med det. Det har vi full respekt för och så. Så att, men Precis. har man möjlighet så är det alltid ett tips. För som nu till exempel har jag en bärbar dator som jag tittar rakt in i kameran på och så har jag en extern skärm här. Så att ha två skärmar är väldigt smidigt. Håller helt och hållet med om Och det. börjar man med det så är det svårt att frångå. Ja, vi fick en kommentar också från Ann-Kristin om det här med Åland, och som hon skriver att Österbotten är en stor svensk bygd som hon saknar. Jag vet inte om du har någon kommentar där, Niklas? Ja, kommentaren är att vi har fått lov att fotografera på Åland, men vi har inte fått lov att fotografera i Finland. Precis. Så det enkla svaret är att vi har inte fått tillgång till materialet. Ja, det dyker upp ytterligare några tack här. Det var en inspirerande och bra föreläsning. Det har vi slut på frågorna för idag. Så vi får tacka er allihopa så mycket för att ni har varit med och lyssnat och ställt en massa bra frågor. Nästa föreläsning är då den 4 oktober. Som sagt, håll utkik i nyhetsbrev från oss och på Facebook och Instagram. Så kommer vi att lägga ut där vilket ämne det blir. Och såklart länken också för att komma in på föreläsningen. Så får vi tacka allihopa och önska er en riktigt trevlig onsdagseftermiddag. Ha Ska det jag så bra. iväg på nästa föreläsning? Ja. Ja, ha det gott allihopa. Hejdå. Tack så mycket. Hejdå.